Hej och välkomna allihopa till en ny YouTube-video. Idag har jag en jättespännande gäst här, Johan Skoglöf. Johan, kan inte du berätta vem du är? Ja, jag är en person som har varit med ganska länge. Det är faktiskt så att jag började för 35 år sedan med AI. Jag var på en reunion förra veckan och träffade alla dem och de liksom konstaterade att vi var nog lite tidigt ute som var där med 35 år sedan. Så att där var jag. Men sen har jag varit med i ett antal olika vågor och faser av lärande och utveckling. Allt från eget produktionsbolag till att stötta stora bolag till att vara konsult. Så att, det där kan man läsa mer om i Promispodden eller lyssna på. Där berättar jag mer om det då. Men jag har ju, kan man säga, de senaste 15-20 åren hjälpt ganska stora bolag som Ericsson och Scania och så vidare. Hur de ska organisera läranden och vilka metoder och vilken teknik de ska använda, hur de ska jobba med kultur och så vidare. Och i det kan jag också säga, för det använder jag nu också, ganska mycket införande av ny teknik. Alltså hur rullar H&M ut SAP worldwide? Hur jobbar Handelsbanken med HR-system och Ericsson med teknik och Saab med militärsystem och så vidare. Så det är liksom rätt mycket utrullning av teknik också. Men nu så gör jag inte det riktigt därför att jag avvecklar det lite grann och jag vet inte om ni också det, men det märker det. För det finns en trend nu med att ansvaret för lärande decentraliseras allt mer ut i verksamheten. Så att jag jobbar mer med verksamheten och säljavdelningar. Naturligtvis fortfarande med L&D som stöttar det här, men på ett annat sätt numera. Och nu sedan 1,5 år sedan så är det den stora frågan då som är AI adoption, som är liksom en koncentrat av alla de här sakerna man behöver för att få till förändring. Allt från lösningar för lärande, förändringsledning, kulturförändring. Ja, det är mycket teknik i det också som jag använder det. That's it. Jag sitter i vårt förra garage. Vi bor i Stocksund. Jag har 2 söner som är uppvuxna och 3 bonusdöttrar och en liten hund. Ja, precis. Jag skulle kanske definiera dig som en av Sveriges mest framstående AI-evangelister. Är det rimligt rättvist? Ja, det vet jag inte. Det får ju du göra en bedömning. Man kan väl säga så här. AI-evangelist i alla fall. Ja, men evangelist skulle jag säga i det perspektivet. Därför att vi har alltid fått, jag har ju varit med redan i PC-revolutionen, men vi har fått verktyg som gör att vi blir mer och mer produktiva. Det går inte att jämföra hur vi var då mot nu. Och i varje våg så har ju det ökat. Och jag tror att den här AI-vågen, den förändrar oerhört mycket av hur mycket mer kvalitet. Varje beslut jag tar om marknadsföring, sälj eller whatever, det baserar jag alltid på den bästa kunskapen i hela världen. Så jag säger dubbelt så bra på halva tiden nu. Och då betyder det att jag är evangelist därför att jag säger att det här kommer ändra väldigt mycket i vilket värde och vilken produktivitet vi som medarbetare kan leverera. Den kommer också driva en kulturförändring därför att AI är inte ett färdigt system som vi rullar ut, som SAP som man har gjort förr. Det här är en verktygslåda och det kommer också göra att vi måste få en kultur där man inte bara sitter i möten hela dagen eller följer fasta rutiner, utan där var och en ifrågasätter, utforskar och experimenterar. Så att det är ganska stora skiften och jag gillar lite sånt där då. Det är liksom det som jag har missionerat om länge på något sätt. Förstår. Men och det är väl jättebra. Anledningen till att jag tog mig samman och bjöd in dig här. Jag är ju också väldigt förtjust i AI och leka med nya verktyg och så. Men det är faktiskt ett antal poster du har lagt upp på LinkedIn som egentligen handlade om liksom motstånd till AI och hur vi hamnar efter i relation till resten av världen, och du liksom har uttryckt en viss oro för det. Och så satt jag och funderade på men vad är det då för barriärer? Vad är liksom de här trösklarna som gör att vi kanske specifikt i Sverige eller i världen i allmänhet inte kommer igång med AI, om vi uttrycker oss så, inte liksom tar oss samman och börjar, för att det är oftast det steget som saknas. Man väl har börjat så är det svårt att sluta, brukar jag säga, men man måste börja. Då satt jag och tänkte så här, men okej, mina kunder, de jag känner, de som pratar med mig, vad är det som liksom, vad verkar deras tröskel vara? Och en sån stor tröskel som jag har känt vi kanske inte pratar tillräckligt mycket om, det är ju någon slags IT-säkerhetströskel. Alltså jag
förstår inte riktigt, eller inte just jag, men alltså de jag pratar med, de säger jag förstår inte riktigt vad som händer med mitt data när jag använder AI. Jag förstår inte vilka verktyg är säkra eller inte säkra. Jag vet inte riktigt vad det är jag ska leta efter för att ta reda på om de är säkra eller inte säkra. Det finns också utifrån ett internt perspektiv. Jag vet inte vad min arbetsgivare ser och inte ser. För den delen det kan också vara en sån säkerhetsgrej att liksom, om jag går in i Copilot via min Microsoft-licens på jobbet och så skriver jag typ min chef är en ondskefull jävel, hur ska jag hantera det? Så är jag orolig för vad som ska hända med det. Liksom. Så det finns många sådana, vad ska vi kalla dem, säkerhetsoro, både på en organisationsnivå där vi ändå har hela IT-avdelningar som jag upplever sitter och säger vi förstår inte om det här är säkert nog eller inte, till liksom enskilda individer som säger jag vågar inte börja ens privat kanske för jag fattar inte vad AI gör med min information. Och jag hör de här skräckhistorierna om liksom hur AI äter upp all vårt data och programmerar in det i saker och stjäl våra affärshemligheter. Och, så den tröskeln skulle jag vilja att vi fokuserar på idag. Och bara, om vi börjar igen, hur orolig ska man vara? Jag skulle säga inte speciellt orolig egentligen. Men jag vill bara först säga två saker. Av de oro som finns så ska jag säga att informationssäkerhet är ju en av dem. Den andra är ju tilliten till de svar vi får. Den tredje är ju den oro det ger när vi märker att AI kan faktiskt göra vissa av våra uppgifter lite bättre. Alltså det är för jobben. Och sen har vi ju liksom allmänt förändringsmotstånd, att liksom vanans makt, vi har alltid gjort på ett visst sätt och varför ska vi ändra oss, och mycket upplevt värde, ger det här någonting. Så att jag tänker man kan prata mer om dem kanske sen då, men om man tar... Men om vi börjar den här så kan vi ta säkerheten då. Ja, man bara benar ner det. Då får man ju först säga så här, att jag är ingen informationssäkerhetsexpert. Jag var på ett seminarium där det var en informationssäkerhetsexpert från SCB som drog väldigt många olika saker och risker som finns. Det jag gör när jag pratar med mina klienter och mina kurser, det är ju liksom prata om hur verktygen är uppbyggda, och det är det jag kan förmedla. Så att jag bara säger det, att det jag säger liksom är en amatörsvy av det här. Eller rättare sagt, det är som det funkar. En informationssäkerhetsexpert kan säkert hitta luckor och alla möjliga andra saker, så att säga. Men om vi benar ner det här, vad är säkert, vad är inte säkert? Så till att börja med så finns det ju så kallade enterprise-modeller. Och jag ska säga att alla stora leverantörer, de tränar ju inte på enterprise-modellerna. Alltså det finns ingen träning som sker på enterprise-modellerna. Och det har ju ChatGPT på sin Teams-version och sin enterprise-version. Dock inte på till exempel om du betalar plus. Där gäller inte det, utan det måste vara team. Copilot så har du ju 365 företaget, enterprise-modell eller sånt där. Då får du ju enterprise-modellen där också. Och det gäller ju också 365 Copilot. Så de är säkra. Och Gemini har ju också en enterprise-modell. Så att nummer ett, vill du vara väldigt säker så använder du ju företagets modell och säkerställer att det är en enterprise-modell. Så att då är du faktiskt säker. Så jättekort bara, om vi har AI på jobbet. Kolla med IT, vilken AI-nivå köper vi? Köper vi enterprise? Ja, precis. Ja, men svarar man kan då säger vi kör. Härligt. Ja, absolut. Och jag bara för att göra det enkelt också, om man inte känner att men vem ska jag kontakta på IT och sådana saker. Då kan man ändå säga att Copilot som finns, om du öppnar Copilot så får du 2 val alltid. Du får, är det på jobbet eller är det privat? Om du då väljer på jobbet så är det den säkra varianten, så inte tränar. Alls. Så vi kan börja med det. Så att, jag tänker att vi kanske måste backa här. Ifall man är jätteny för AI så kanske vi behöver förklara vad träna är. Alltså, för det är ju det vi menar med risken, eller hur? Alltså AI är inte så ondskefullt att sitta. Det är inte som så här, du vet, TikTok samlar in data, utan det AI gör är att den blir bättre genom att träna. Och det gör den baserat på att den får mer data. Och i vissa fall då så använder den din data
för att träna. Och det är då dina grejer kan hamna i den här generella AI och sen kan du tipsa andra företag om dina hemliga affärsstrategier eller vad det nu är för någonting. Om den då har fått träna på den data. Så det är inte så att vi oroar oss för att någon sitter och använder AI för att samla data egentligen. Utan det är det här tränandet som vi oroar oss för. Fast man förstår rent tekniskt vad vi menar när vi säger träna. AI idag, när jag höll på med AI, då var det så kallade deklarativt. Alltså vi fick sätta massor med if-then-regler, hundratals, och sen AI använde det. Så då visste vi vad det ingick, vad som ingick. Vi hade styrt det på något sätt. Idag så är det neurala nätverk. Och de läser in och tar in massor med information från omvärlden, kan man säga. Och det är ju miljarder, alltså 350 miljarder i senaste Claude-modellen. Då. Noder, ungefär som hjärnan har 86 miljarder neuroner. Men då är ju våra långt mycket mer kraftfullare än nod i hjärnan, så att säga. Men det är så det funkar och de skapar ju olika värden. Då. Så att ju mer den läser, desto mer tränar den på. Så det är ju så den blir smartare. Men om vi ska ta det då, att du går på en privat. Du har till exempel vanliga ChatGPT. Och det gäller faktiskt oavsett om det är icke-betal eller om det är betal. Men den är privat. Det gäller vanliga Gemini och det gäller vanliga Copilot. Om vi börjar med de tre, så att säga, de som har stora modeller i bakgrunden, så att säga, som tar fram modeller. Då finns ett begrepp som man har jobbat med väldigt länge, som jag tycker man ska känna till om hur data faktiskt hanteras. Om jag nu pratar om chefen, pratar skit om någon, de kommer aldrig spara det. Om jag säger Johan Skoglöf och mina person-ID, så kommer de aldrig spara det. Därför det finns någonting som heter anonymisering som man redan från början hade jobbat med och som man nu jobbar oerhört mycket med. Så det betyder att allting som är namn, personuppgifter, adresser, det tas bort helt. Alltså man anonymiserar personuppgifter fullständigt. Och du vet, de här är ju ändå godkända enligt GDPR. Det finns en sån här datasäkerhetsstandard som heter SOC 2 och en ISO-standard också för det där. De är ju godkända enligt det, så att liksom, de tar bort det. En annan sak den gör med, för ibland så kan man ju hävda att genom att korsköra olika typer av frågor så kan man få fram det här, därför att man kan lista sig fram till att även om man anonymiserar så kan man förstå att det var det här årtalet, den här platsen och då måste det vara den här personen. Ungefär så. Ja, och vad den gör då är att den generaliserar. Därför då, den sparar inte oftast specifika årtal till exempel om det, utan den skapar intervall för det på olika sätt. Så vad den gör alltså, det är att den minskar detaljnivån. Och i det här, sen den kom ut, GPT-3 till exempel, mot nu, nya modeller, så införs nya teknologier. Det finns något som heter differential privacy. Den inför brus i vad du säger. För att man ännu mer ska dölja liksom det specifika som är ditt svar. Så att man ska säga, i stora drag så säger de om du läser deras privacy policy, ChatGPT till exempel, så kommer det stå att vi kan träna på din data. Det är inte säkert att de gör det, att de tränar, men vi kan träna på din data. De förbehåller sig rätten att? De förbehåller sig rätten att göra det. Oftast gör ju de stora träningsomgångar och så släpper de nya versioner. Det finns cut-off och sådana saker. Men då ska man veta det att all träning sker under anonymisering och det sker också under kryptering, ganska avancerade saker. Så att dels har vi de här stora aktörerna som Microsoft och Google. Google är väldigt kända för sin anonymisering, säkerhet. De har ett stort säkerhetstänk. De är ju liksom born with the cloud. Och cloud, för den som var med på den tiden, inte länge sedan, var ungefär samma säkerhetsproblem. Hur ska vi göra då? Det ligger inte på vår server innanför vår firewall. Men det här ligger öppet över så alla kan komma åt det. Men de har jobbat med den här typen av säkerhet hur länge som helst. Så de är väldigt starka med det. OpenAI är klart är yngre och kan ju upplevas vildare, men är också certifierade med de här standarder som finns. Och dessutom nu så kommer ännu mer sådana regelverk med EU AI Act. Och det kanske motverkas vad som händer i USA, men jag menar, vi är en ganska stor marknad som driver vad som händer och det är ett sådana case. Så att, ja, det här är den positiva sidan du ska säga, men sen kan vi också säga, men hur många case har du hört i tidningarna om att det här har hänt? Har du det?
Nej, men jag har ju läst och Det var väl, men tidigt så var det några såna här läckta grejer och några företag som hade varit puckade och använt typ gratisversionen av någonting och stoppat in riktigt, riktigt hemliga grejer och råkat illa ut. Så, men det var länge sedan jag hörde något nu. Så absolut, och det jag har när jag sökt, då har det varit mer cyberattacker som har liksom tagit ut data. Det har varit buggar. Någon gång så i ChatGPT så fick man alla sina ämnen, du vet, som man har till vänster, de kom upp. För andra kunde se dem. Så det har hänt i historien. Men det här med att min data, det specifika. Och jag tror att, man kan ju leta och en säkerhetsexpert kan säga att det kan hända. Men om det skulle kunna hänt, om det hade hänt, tror du att det hade varit i tidningarna då? Ja, så att jag kan ju vara den som försöker lugna, så får någon annan skrämma varg. Men så här funkar det, just de sakerna. Ja. Och så finns det några saker till jag ska lägga till här. Men vi kan ta andan så då. Men för jag tänker också så här att om man nu känner en stark stress, om man har, ska vi uttrycka oss, väldigt hemlig data. Jag vet att svenska myndigheter till exempel och mycket statligt ägda företag, de är mycket mer restriktiva med AI. De vill inte släppa in dem någonstans i vissa fall. Man måste väldigt snällt be att få Copilot påslaget på utbildningsavdelningen och motivera det, och det kan liksom vara. Medan i andra företag så är det mer så här, man kanske inte kommer igång för att man inte orkar sätta sig in i och förstå bara vad det innebär riktigt i säkerhet och liksom på andra sätt. Men jag tänker att vill man komma igång så kan man ju försöka göra det med mindre känslig data. Men absolut, det tycker jag också. Det är något som är riktigt. Men ta ämnet. Jag bygger ju mycket kurser och använder AI. Vissa grejer, ta arbetsmiljö. Det är ju bara lagstiftning. Det finns inget hemligt där. Nej. Alltså, så att oavsett vad AI gör med det datat, så hitta det. Jag menar, någonstans så, om vi tar det här, bara kommentera det här med myndigheter. Men myndigheter har ju först nu börjat använda molnsystem. Och de hade ju det här Schrems 2 då. Så att de har ju inte använt moln därför att det ligger där för det som hände med Trafikverket var det va? Intrånget som skedde liksom, att det kan vara. Men jag menar, när jag införde, det är samma typ av resonemang som fanns. Jag införde ett molnsystem på Handelsbanken och det hade de aldrig haft förut, och det var ju absolut inte, det var nej, och det här var 2016 någonting, så att liksom, det har varit. Men sen fanns ju en informationssäkerhetsexpert som tydliggjorde, men det finns ju standards och krav för det här, och vi kan göra en due diligence för det. Och gör man det så kan man konstatera hur hanterar de datan och att följer man de här standards då, som är SOC 2 till exempel eller ISO 27001 eller vad det är, då hanterar man det på rätt sätt i datacenter och allting annat. Och därför har man ju släppt det, och därför börjar myndigheten nu också släppa. Men de är ju naturligtvis efter då, för AI känns ju ännu värre. Ja, det känns jätteläskigt. Men jag skulle också säga, om det är någon som lyssnar på det här som sitter på ett företag eller liksom som har den, om det nu är så att liksom, tvekan handlar om säkerhet. Alltså det finns så mycket pengar att tjäna på att börja använda AI, om man nu ska vara sån, så mycket tid att spara. Betala en IT-expert då, en IT-säkerhetsexpert, för att komma och titta och hjälpa er att välja och installera och sätta upp alla liksom, grejer som de ska vara, så att det blir säkert. Ja, då kan man ju känna att det här är ju IT-avdelningen och inte oss, vi som jobbar i verksamheten eller LNV. Och IT har ju ett allmänt högt krav på informationssäkerhet, cybersecurity, så att man har ju det redan från början. Så att i det här, jag menar, de har ju ofta många gånger Microsoft och Microsoft har ju en egen struktur för det här och kan ju berätta om det. Men med det sagt så kan man också säga så att jag bara sitter och tänker efter. Därför att poängen är att man delar inte känslig information då. Till exempel adresser, personuppgifter och sådana saker. Som du kanske har när vi jobbade med det här moln-HR-systemet, vi fick ju anonymisera varje post. Så att det liksom finns ett mellanlager som man inte kan identifiera att det här utvecklingssamtalet som var med den här personen är, liksom, vem var det? Alltså den där typen av anonymisering personuppgifter. Jag skulle säga att jag har ju oerhört känsliga dialoger om mig själv, men jag menar, jag delar ju inte liksom
personuppgifter. Och sen finns en annan sak, konfidentiell information. Jag menar, den är ju klassad. Den får du inte dela någonstans och du får inte dela den i ett molnsystem. Och det är oerhört viktigt att hantera. Och jag skulle ju aldrig hantera konfidentiell kundinformation om det här. Med det sagt så är det ju 99,999% övriga saker som jag faktiskt kan använda det för. Mm. Ja, jo, precis. Man får använda det med lite liksom reservation bara, för vissa grejer ska inte in här. Om man nu ska vara sån. Nej, men alltså, och kanske den stora anledningen är inte träningen egentligen. Liksom, för, som sagt var, det anonymiseras. Det kommer inte ut. Den stora anledningen är ju samma som att det här är ett molnsystem. Det kan vara ett cyberintrång där man får loss saker. Jag vet inte hur det skulle fungera i en sån här språkmodell riktigt. Det är ju inte explicit data riktigt. Nej, så det är nog I don't know, but... Det är väl snarare de här buggarna och det då, som man kan tänka skulle kunna stöka till det. Men som sagt, till att börja med, om man börjar i änden att man säger, om vi inte ger AI tillgång till känslig data, kan AI inte göra något läskigt med känslig data. Det kan vi börja med att göra. Det andra, det är nummer ett. En ände. Det andra är, vi kan se till att vi har en enterprise-lösning eller någonting så vi vet att just vårt data är det ingen som kommer träna på. Så att om det är något tok eller bugg eller någonting, så är det inte någonting som är vårat som kommer slinka med där. Jag har en till där i det sammanhanget, och det är om du går in i ChatGPT under inställningar så finns det något som heter datakontroller. Och där kan du toggla av träna på innehåll. Jag menar, det är bara det att det är inte default. Nej, precis, så att man tänker och så är det ju default i Enterprise. Men alltså, även som privatperson så kan du stänga av det. Den kommer inte träna. Den kan aldrig någonsin göra det. Samma med Copilot Private. Den har också den inställningen. Gemini har inte det. De hävdar att de har så säker anonymisering så att de inte behöver det. Nej. Men så att den kommer inte träna. Nej, men exakt. Nej, men jag tänker också, så jag tror att risken är väl kanske större då om du säger att du skaffar ett privat Gemini-konto eller ett privat ChatGPT-konto. Jag tror att du ska vara mer rolig för att någon hackar ditt konto. Ja. Och ser vad du gör i AI. Än att någon via AI norpar din information och din data. Ja, det vill säga att jag skriver in känsliga saker och sen råkar någon fråga om vad gör Johan på det företaget. Och så kommer det upp i explicit. Och då kan vi säga att det kommer inte upp explicit. Nej, det skulle ha varit tekniken har förhindrat det och det skulle ha varit nyheter om det i så fall. Men om någon går in i mitt konto så kan de läsa all min historik. Alltså, men det är ju samma säkerhetstänk som man har i vilket molnsystem som helst. Då. Det är samma funktioner, om man säger så, tycker jag. Precis. Men du Johan, om vi försöker vara lite kluriga här bara, så säg att jag jobbar på en utbildningsavdelning, det är det merparten av mina tittare gör, skulle jag gissa, eller är lärare eller liksom håller på med kurser av något slag. Och de vill bygga en kurs på våra interna säkerhetsrutiner. Vår affärsidé. Så vill de använda AI. Ja. Om vi nu antar att de använder Enterprise, så är det bara kör. Ja. Men om vi antar att de inte har AI internt, så de är så här, men om jag betalar för ChatGPT själv och så slår jag av den här träna på min data. Är det säkert, tycker du? Eller är det så här? Nej, men alltså, det är två olika frågor här faktiskt. Rent praktiskt skulle det vara säkert. Men om jag gjorde det om företagets informationssäkerhet, alltså liksom det värsta. Nu är det ju inte det som ingår i en sån kurs. Det skulle aldrig vara sånt i en kurs. Jag har gjort såna kurser. Men låt oss anta att jag laddar in ett dokument där den informationen råkar finnas med. Det ska inte vara med i kursen, men det råkar komma i liksom bakgrundsinformationen jag ger till AI. Ja, vi hittar på att det är det. Då skulle jag ändå säga så att du gör ju inte det med mindre än att du har frågat IT-säkerhetsexperterna om vad du får använda och var det får ligga. Nej, alltså, jag skulle absolut inte göra det med mindre än det. Så då skulle man ju använda det, om det är ett stort företag skulle det vara på deras Copilot om jag skulle göra det. De skulle kanske säga så att jag är ju tvungen att lyssna på dem i så fall. De kanske skulle säga du får inte ens använda det. Du får köra den här kursen den här gången. Det här är 1 av 1000 kurser den här gången.
får du faktiskt göra the old way. Nej. Jag menar, så att jag menar, det är inte... Det är inte alltid sanningen som styr alltså hur det egentligen funkar, utan det är ju vad har du för policy, vad tycker din kund? Jag menar, det är ju det viktigaste. Nej men absolut, nej men och så är det ju. Och jag tror också att jag tänker också att man måste ju inte alltid ge liksom, sitt AI den känsliga datan. Man skulle ju bara kunna, och så, man skulle fortfarande kunna säga så här, men jag kan gå in i AI i Copilot, säger vi då, på företaget dessutom, som är Enterprise och säkert. Och så kan jag bara skriva, hej, jag håller på att göra en IT-informationssäkerhetskurs. Absolut. Vi vill att du ska agera som utbildningsproducent, expert, extraordinär. Och det här är kursmålen vi har. Och det här är liksom, vi har lite all information i de här kategorierna. Hur skulle du lägga upp den? Det kan du fortfarande göra, för då har du inte gett den någonting hemligt. Du skulle nästan kunna göra... Och sen stoppar du in datorn själv på slutet bara. Det är ju precis som att du gör, om jag gör en artikel eller om jag gör någon annat, då lägger jag in, jag vill skriva om det här, och sen så lägger jag in ton av länkar och annat. Researcha, gör det här, bla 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 bla. Och sen så, här har du mina gamla, kör den stilen. Men det slutar ju ändå med att jag fyller i och skriver om nästan. Jag menar, gör det till ditt eget. Och det gäller ju samma sak här. Alltså, skulle du göra om informationssäkerhet, så finns det troligen mer kunskap utanför företaget än på företaget, skulle jag säga. Så, och det finns mer pedagogisk kunskap än vad du kanske besitter. Så jag skulle säga att du skulle få bättre pedagogiskt upplägg, du skulle få bättre scenarios, du skulle få kreativa idéer till scenarios och allting annat. Men i slutändan, om det nu är någon få fakta som faktiskt är oerhört unikt hur de hanterar data, som skulle inte vara så jäkla bra, då är det ju sånt du lägger till på toppen slutet. I så fall. Ja, men precis. Ja. Så att det är ju, det är väl också det man ska tänka på. Alltså för jag kan tänka så här, du är så orolig för din säkerhet, men du gör ju inget hemligt. Eller alltså, du gör extremt lite hemligt, om man nu ska vara sån. Ja. Och det finns ingen orsak att oroa sig. Alltså jag betalar inte för alla versioner av AI som finns där ute. Jag betalar för några. Ja. Några av dem som privatperson, några av dem som företag, som jag har ett eget företag. Men om jag vill ha liksom matförslag på rätter som innehåller mycket rödkål, så bryr jag mig ju inte ett smack om säkerhetsinställningar och om den samlar data eller inte och vad den håller på med. Jag gör inte heller. Jag vill ju gå till den jag tror kommer ge mig bäst recept. Ja, jag bryr mig inte alls, och jag har ganska mycket saker, därför att i slutändan så är det ju, vad är det du söker på, vad du använder? Det är ju publikt tillgänglig information. Jag menar, du har kanske skrivit på sekretessavtal med kunden, du får inte lämna ut saker och ting. Men om du använder, då står det ju att om det inte är publikt tillgängligt. Exakt. Det här är publikt tillgänglig information, och det är bara sånt du bearbetar och använder. Men får jag bara säga en sak till apropå det här med du kan stänga av i de här stora verktygen och Enterprise och så vidare. Men det finns en möjlighet som kan vara mer vild. Och det är att om man använder API mot de här modellerna, vilket många andra appar gör, Ritter eller Notion eller whatever, Sana, whatever som du har, så tränar inte basmodellen på det. Den tränar aldrig på det som är API-frågor, vilket är positivt. Däremot så kan Sana eller Notion träna på det som du lägger in. Och där måste du gå in och titta på unikt. Det är ju 1 miljard olika verktyg här. På privacy policy tränar de inte. Och är det något jag kan stänga av och göra någonting åt? Samtidigt så här, någonstans, så om jag använder Notion, jag vill ju att den ska bli smartare med mig. Den ska ju liksom ha min kunskap och allt det där. Så att, ja, nej men precis. Nej, men jag har faktiskt ett roligt hack här för alla som är oroliga. Och det är ju att du tar den här privacy policy, den här långa juridiska texten, och så ber du AI berätta vad det är för säkerhetsrisker själv. För det kan den göra. Absolut, och den kan ju sätta det säkert i sammanhang med andra och värdera. Copy-pasta eller bara hänvisa till ChatGPTs regler. Du kan säga, om jag har ett sånt här konto och jag delar den här typen av information, vad får ChatGPT göra med den då? Ja. Och så berättar den det för dig. Och där brukar den vara ganska korrekt, för att den söker på en så begränsad text. Den letar inte på hela internet, utan den tittar bara på den faktiska liksom, policyn som du hänvisar till. Du kan till och med som sagt copy-pasta in den eller ladda upp den. Och fråga. Och du kan till och med jämföra, du skulle kunna ladda upp 3 privacy policies och så skulle du kunna fråga den.
vilken är säkrast eller vilken gör minst. Ja, vi kan säkert få en allmän feedback på den här policyn och vad som den inte täcker och vilka riskerna är. Så att, absolut, så jag skulle nog säga så här att just den grejen att den tränar på mitt innehåll, att det skulle läcka ut. Jag skulle säga att det är litet så det finns, men i princip finns det inte. Nej, och jag tror också att det här är en vanlig mänsklig grej, och det är att vi tror att det vi gör är så unikt. Ja, men om du frågar AI om någonting så kan du vara ganska rädd för. Den har inte tränat min data än. Den har bara plockat från den här stora banken den redan har. Och den vet precis hur jag tänker redan. För att vi tänker ungefär likadant. Ja, det är ju det bästa vi är inte så unika som vi tror. Våra affärsidéer är inte så unika som vi tror. Nej. Liksom. Men det är klart, alltså, så här, håller du på att utveckla en ny revolutionerande produkt. Eller alltså, har du någonting som antingen att det finns lagliga konsekvenser av att det läcker på något sätt, eller att någonting händer med den informationen. Alternativt att det är liksom konkurrensmässigt för ditt företag eller för ett patent eller någonting liksom hemligt eller känsligt. Nej, men då kanske du inte ska använda AI just där. Då. Gör inte det. Men använd det till allting annat. Ja, som vi sa nyss, att om du ska jobba med något patent eller whatever, det är ju så att jag menar, vad är det speciellt hemliga? Det är ju oftast en ganska liten del. Och i hela liksom, undersökning eller designen eller vad du nu gör med det här, så finns det så otroligt mycket annat som du kan använda AI till för att få. Jag menar, så jag skulle säga så här, och det har ju fått så här, problem. Alltså, jag sitter med min fru ibland och hjälper henne med texten och jobbar på företag. Så här. Hon sitter och skriver från början och sitter och formulerar sig sådär. Och jag bara konstaterar att nej, men jag gör ju aldrig det. Alltså, jag håller inte på med vita papper längre. Och jag har också blivit dåligt på vita papper. Alltså bara, varför ska jag sitta och spåna om någonting, vare sig det är text eller en metod eller whatever. När jag gör istället så att jag laddar in allt som finns i hela världen. Och sen så pratar jag alltid. Jag pratar alltid in till för att det går mycket snabbare. Så pratar jag in allt jag tänker och allt jag tror och sådana saker. Och då får jag en ganska bra bas. Och så styr jag upp den att vara. Och där börjar jag. Då börjar jag liksom på, inte på 0, utan jag börjar på 90%. Och då vet jag att nu är jag lika bra som resten av världen. Nu ska jag bli bättre. Ja, precis. Nu överdrivet sagt, men liksom lite så. Och nu börjar jag lägga in det som är ovanpå det här. Och det är ju också så att du är ju fast, och jag som är lite äldre, problemet med det är ju att man kan bli fast i idéer. Man kan bli fast i metoder. Och de ändrar sig hela tiden. Så om du börjar från början, och då kommer du troligen köra in på ett spår som är ditt gamla spår. Då är det bättre att se till att när jag ligger i fronten, jag ligger och tar hänsyn till allt jag borde ta hänsyn till. Och sen lägger jag på min långa erfarenhet ovanpå det. Ja, men precis. Nej, men jag tänker vi kanske får ta en ny video där vi pratar om hur vi ska använda AI istället. Det egentligen är mycket mer spännande. Men som sagt, jag tror bara att man måste bara komma över den här tröskeln först. Och liksom ja, det är det vi ska prata om nu. Och får jag säga jag ska inte skrämmas, men jag har varit så jäkla överdrivet positiv. Så jag måste säga ett problem, och det är rättigheter. Bra. Därför att om du jobbar på ett stort företag, jag vet ju ett jättestort företag i Sverige där man testade tidigt och helt plötsligt kunde få lönerna för de som jobbar på ett annat ställe. Och då är det så här att Microsoft styrs ju av den rättighetsstyrning man har på grafen och OneDrive och SharePoint från början. Och har man inte ställt in det, då kommer alltså Copilot känna till det. Och då kan man fråga om det. Så att, jag menar, det är ju, man kan säga så här att ett stort företag ska ju ha koll på rättigheterna som det är. Annars kan man också göra det. Det är inte bara AI som kan det, utan man kan ta sig dit. Men det är kanske svårare att ta sig dit och ta reda på det. Men det är ju någonting som man kanske behöver jobba med aktivt. Vem ska ha reda på den här informationen och att alltid limitera till det. Eller tvärtom, den här rollen, vilken information ska den ha? Att det finns en analys att man faktiskt har. Och det är ju inte så att IT gör det här, utan det är ju vi i verksamheten som gör de här sakerna. Så det är ju rekommendationer och efterlevnad då. Så att här är det ju mer att man inom företaget kanske kan sprida saker. Precis, ja. Och jag vill återigen flagga, har man inte den här kompetensen internt så finns den ju att köpa in. Alltså man kan ju ta stöd. Så, för att jag tänker som företag,
alternativet att inte komma igång med AI eller att inte liksom, skulle ju kunna leda till att man faktiskt inte finns om ett par år. Ja, men absolut. Det beror på vad man gör för verksamhet såklart, men jag bara säger att man ska naturligtvis inte bara kasta AI på allt, det skulle jag inte heller rekommendera. Utan man ska använda AI strategiskt och genomtänkt. Men om orsaken till att man inte ens funderar på hur man skulle kunna använda AI är att man tycker att det är läskigt på något sätt, då är det bättre att ta in någon som kan berätta hur rädd man ska vara och hur man liksom ser till att det inte finns så mycket att vara rädd för. Så man kommer igång och kan börja fundera åtminstone på hur AI skulle kunna göra en effektivare, smartare, bättre. Precis. Coolare. Det finns två saker till på det där. Det kom en studie det är nog bara några dagar sedan, BCG, som visar att den säger complacency i Norden, alltså att vi är självgoda. Vi har alltså, det är bara 18% enligt den, vilket jag tycker är lite lågt dock, som använder AI veckovis i Sverige företag, medan det är 60% globalt. Så jag i mina personliga undersökningar så är det mer. Alltså det är typ 18% som använder dagligen, inte veckovis. Men skitsamma, vi ligger efter någonstans. Och några av de anledningarna, det är ju bland annat att vi tror väldigt mycket gott om oss själva, för vi var bra i förra teknikvändan, du vet, internetundret och allt det där. Men en annan del som vi är ju alltid de som följer reglerna. Ingen annan gör, italienarna gör. Nu var det inga fördomar här, men liksom vi är noga på regler. Vi gillar regler och köer. Ja, vi gillar regler. Så att vi är oerhört rädda för de här och GDPR och alla saker. Så vi stannar, medan andra länder, står i den här rapporten, de ger sig på det här och kommer vidare. Och då skulle jag säga så här, en sak som man kan göra i ett stort företag. Därför att om du bara tar reda på att säg att du jobbar i Copilot, där man kan göra ändå rätt mycket Copilot Studio. Så. Om du nu tar det per en avdelning på HR, sälj eller vad det är, och att ni inom den här enheten tittar över era rättigheter, det gör ni ganska snabbt. Jag vet ju hur det är med liksom SharePoint-sajter, därför att okej, den här filen från 2017, kan vi använda den eller inte? Är det rätt eller fel? Alltså det är ju problemet också. Det finns mycket felaktig data där. Så att, men då känns det som att idag så får man någon slags paralysering. Vi vet inte, vi kan inte 100%. Så vi väntar, vi stoppar allting. Eller vi kan inte 100% säkra att datan är rätt. Så vi stoppar allt. Nej, men då är det ju bättre att se ut vilka de strategiska områdena, vilka de viktiga områdena. Eller du själv i din egen avdelning komma igång och se till att säkra den datan. För nu kommer ju poängen nu med, det här är ett problem. Det andra problem är ju tillitssvarande, och då brukar jag så kallade RAGs, alltså att man har en bot som svarar på specifik information som man har givit den, till exempel SharePoint-bibliotek. Det är ju det som kommer nu i stort. Och då är det ju exakt information, den är bara begränsad på det. Då vill ju att den ska vara korrekt då, naturligtvis. Så att men det är för din skit ut-fråga. Ja, det är jätteviktigt att sätta igång med den rensningen. Men det har ju med tilliten till svaren att göra också. Så det är ju liksom, om vi går på risker och oro och tar oss vidare, så är ju nästa problem är ju att folk har inte tillit. Man hörde så mycket om hallucinationer och allt det där. Precis, men det där är ju också, alltså jag tror man måste komma ihåg, jag menar, du ska inte lita på AI, det säger ju AI själv till och med. När du går in i Copilot så säger den till och med så här, vi kan göra fel ibland. Utan du måste ju alltid granska allting som kommer ut. Och samma som du säger, så här, jag skriver ju inte texter och lägger upp dem direkt från AI, utan jag skriver fortfarande om dem och fixar dem och ser till att de är liksom. Och egentligen är det ju så med all output, alltså jag brukar säga att AI sparar mest tid åt de som redan är experter. För de behöver inte faktagranska. De vet redan om det är rätt eller inte, det som kommer ut. Och så kan de bara fixa dem. Det säger ju alla studier. Och det är ju de som redan kan som har mest. De säger lite olika saker. De som är juniorer kan ju snabbt bli väldigt kunniga. Precis. Men just det här med faktagranskning och göra, alltså det är de som redan kan som har mest nytta. Därför det handlar ju lite grann om att du ska vara highlighted om att det här stämmer nog inte. Jag kan ju ha dialoger med de lite yngre medlemmarna här som jag känner till, och de säger ju saker som de har läst på TikTok eller whatever. Men vi har sett det. Men, och poängen är att det är ju samma, de får ett svar från AI och de tar det. Därför att
man måste ju få en flagga internt, en liten trigger. Det här är inte rimligt. Och du vet, ju mer du kan och ju äldre du är, desto mer kan du ju. Och den här rimlighetsflaggan måste ju pinga upp. Det här behöver jag nog kolla. Jag söker också. Jag kör på Perplexity, kolla länkarna. Liksom. Ja. Återigen, ett hack här när man är i AI. Så kan du kan ta outputen som AI ger dig. Och så kan du be AI granska den utifrån modern fakta, forskning med ett väldigt kritiskt öga. Och liksom tydliggöra att du vill bara ha saker som kommer från vetenskaplig grund, inga andrahandskällor, och så vidare. Och så liksom granska min text. Och det kan vara din egen text, det kan vara AIs egen text. Och då hittar den oftast sina egna fel. Det är ju så här jätteroligt. Så först så säger den något knäppt. Men om du säger, okej, nu är du liksom en professor i det här arbetsrätt eller vad det nu är för någonting. Granska den här texten och kolla om den är rätt. Då hittar den nästan alltid alla fel. Ja, men det är ett superbra hack. Ett annat är Google Fact Check. Du kan köra in sånt som du är osäker på i Google Fact Check också. Exakt. Jo, men alltså, du ska alltid fact-checka också. Men för mig har det sparat Ja, ganska mycket tid. Ja, men det är superbra. Så att, jag menar, det här med den här stora frågan, kan vi lita på svaren? Då kan vi säga att det var också sämre förr. GPT-3 var sämre än O1 som ändå reflekterar över svaren. Så det är bättre. Idag kommer vi i företaget använda mer sådana här så kallade RAGs, alltså som är tränade bara på specifik verifierad data. Det blir ju mer och mer så att det kan man ju också säga. Och sen är det som du säger, det är ju en del av skillen att vara bra med AI. Det är ju att förstå hur bra eller dåligt det här är, hur det stämmer egentligen mot hur världen funkar eller best practice, så att man liksom validerar det eller ställer den här motfrågan som du säger. Ja, och jag tänker om man jobbar med kreativa grejer, utbildning kan ju landa i det kreativa ibland, då kan man snarare utnyttja AIs förmåga och liksom hallucinera och knasa lite. Ja. Man kan gå in och ställa in ibland så här, hur exakt ska den vara kontra hur kreativ ska den vara på vissa ställen. Och just att ställa in ökad kreativitet, då är det större chans att den säger saker som är tokiga. Men det är också större chans att den säger saker du inte hade sagt själv eller kommit på. Och vill du då ta fram ett scenario kanske, då vill du gärna att den ska vara lite crazy. Ja, det tror jag. Du vill göra också. Allting med AI är ju inte fakta. Det var det jag skulle komma fram till. Nej, och det är inte så att det är inte en Google-sökning det här vi gör. Men jag tror också så här, det finns att bekämpa, för alla människor lever i bubblor och alla människor, det är som hjärnan, när vi kör bil så har vi ju liksom, då är vi automatiserade och 60% av det vi tänker en dag är automatiserat. Och ju mer vi håller på inom ett område, desto mer fasta synapser får vi. Så att vi är väldigt wired människor som inte tror. Vi är inte öppna, vi ser inte alternativ, vi ser inte perspektiv. Så jag menar, man kan betrakta det som, jag ser ju AI faktiskt som arbetskollegor. Det är ju arbetskollegor, de är dessutom olika, Claude och Perplexity och Gemini och de här. De är ju olika, så att jag menar, ser det som en kollega som har andra idéer. Och jag menar, om jag gör något viktigt, en strategi eller något som jag tycker som jag behöver bästa, jag kör ju alltid upp alla 5 olika. Jag kör ett antal olika, sen låter jag Notion summera allt det här och sen på slutet kör jag min egen tolkning. Och det är inte liksom i första hand för tidsvinst, utan det är i första hand för att få det bästa svaret och för att få alla olika vinklingar. Så att jag menar, det fight your fixed mindset, tror jag. Absolut, ja men exakt. Och jag tror, vi skulle kunna göra massa olika videos här. Vi börjar komma in på andra roliga grejer. Men om vi bara ska sammanfatta här vad vi har sagt egentligen. Så det vi har sagt är 1. Var inte så orolig. Undvik att använda AI till det som är riktigt känsligt eller riktigt hemligt. Men använd det till allting annat. Om du känner dig otrygg, håll dig till Enterprise-versioner. Och slå av inspelningen på de andra. De olika inställningarna. Gå in i inställningar själv och slå av och på saker. Så du har mer kontroll själv. Om du vill så kan du också låta AI granska dina inställningar och policies och så vidare. För att bättre förstå den här amerikanska
juristjargongen som man har Ja, svårt att precis. greppa. Kan den hjälpa dig dechiffrera för att du ska förstå vad just det här verktyget, den här versionen som du betalar för eller använder gratis, vad den faktiskt kan och får göra med det du stoppar in i den. Och det tror jag är extra viktigt med alla små appar, alltså de som inte är de stora modellerna. Där bör man göra det. Vilket skydd och vilken säkerhet finns det i den här egentligen? För då kan ju du anpassa det till hur du använder det här. Men inom LND så kanske många extra mapparna är till för att skriva, de är till för ljud och hantera ljud, de är till för att hantera bilder och video. Så det kanske inte är så skitstora saker i sig, men ändå. Precis, ja. Tusen tack Johan. Jag tror att jag kommer be dig komma tillbaka. Vi har så himla mycket att prata om, känner jag. Men vi stannar här. Jag håller tummarna för att fler människor, eftersom man tittar på den här videon, vågar använda AI på jobbet och kanske till andra grejer också. Och har ni någonting som ni tycker att vi ska prata om i en ny video, får ni gärna skriva det i kommentarerna. Jag kommer också lägga både mina och Johans kontaktuppgifter i kommentar eller liksom i beskrivningen av den här videon, så att ni kan följa upp med oss om ni vill följa oss. Jag vet Johan, du har mycket webbinar och nyhetsbrev och roliga grejer man kan följa om man gillar sånt. Jag har ju den här kanalen och sen har jag också en blogg. Så det finns en del att hålla koll på om man vill veta mer om oss. Tack så mycket. Kul att vara här.